Rull. En fin pirouett av Emil gör att han med bollen i behåll kommer ut ur duellen och fortfarande med bollen kan fortsätta kontringen som stannat av lite. Inlägg mot Chris som är helt ensam nu. Fint förspel av Emil Johansson som starkt. Ett bra inlägg av Hej där också. Otroligt bra inlägg. Men vi får inte glömma Emil Johansson som är dirigenten. Sen är det ju så att Chris gjorde mål och som vi sa innan så var det väl då Christian Eisley, den amerikanska Orlando-sonen som fint inlägg från Hej där Johansson.